9. Nej, 8. Nej. Oh, need more players. Crap. Crapper. Jeg tar litt å drikke. När kan man så här ändra sin kniv? När kan man ändra sin kniv? Vilken level? Eller så. Vad menar du med det? Man kan typ tycka så här personalize bla your knife. Ja, kan man det? Nej, tror inte. Jo, när du createar en klass så kan du trycka på tab. Jag vet inte, jag har aldrig testat det som man. Wow! Jag såg precis en kille liva, för det var dumt. Jag ville skjuta på honom också, så det var dumt. Wow! Varför kan jag inte... Det var dumt. Och så knivar jag och så händer ingenting. Satan. Där igen. Och så är det en till där. Jag skjuter på en kille som hoppar ut genom fönstret, så kommer det en bakom mig. Oh, nice. Såg du? Japp, jag såg det kniva. Nice. Såg du någon? Japp. Då kommer jag fram. Det kommer antagligen komma någon här. Åh, det kommer en bakom oss. Jag försökte plocka upp ett vapen. Jag fick din kill confirmed. Okej. Okay. Alltså det spelar ingen roll. Det är bara bra. Men han sprang ju här förut. Ja, du fick honom. Ah, bakifrån. Okej. Jag springer runt då. Oh, där är du. Akta. Oh, ta han. Spring upp i huset. Åh, det är den där. Oh my god, jag kommer där. Åh, det är en bakom. Fick en. Fick han också. Okej, vi springer. Jag springer upp. Och så bara ta kill. Ja, jag tar han. Bra. Vi springer på. Bakom. Åh, bra. Shit, jag hann inte. Det var en bakom mig också. Det är precis bakom mig. Crap. Han den där Double, han gör ingenting, han bara går och dör. Han har inte stött den en gång. Han precis kom in. Aha, okej. Okay. Wow! Kill confirmed. Vi ligger 2. Jag menar, vi ligger jämt 2. Var är du där borta? Jag försöker gå in i detta huset. Det ser ut som att alla går dit nu. Men du är på andra sidan mappen. Ja, kom in hit. Gud, vad dåligt det går. Jag kommer dit igen. Stanna där, försök att hålla dig liv. Jag kommer upp här. Nej. Åh, det kommer en. Wow, snabbt han siktar på mig. Aimbot. Eller finns det liksom ja, men precis när jag gick upp liksom var jag död med en gång. Hur dör de mig så snabbt? Åh, det är två där. Åh. Fick han. Då kastar jag alltså en sån i onödan. Kan vi huset säkert nu? Akta ingången. Det är en skorpion här. Det är för att han använder skorpion. Han som dödade mig själv, eller... Han som dödade mig så mycket använder skorpion. De är... snap! Okej, det kom upp den här. Akta! Ta honom! Wow. Vad dåligt sikte där. Men vi leder inte. Nej. Alltså precis, vi losing this fight för mig. Ah, för mig sånt typ. We lost the bandage eller något. Han dog när han var ner. Vänta. Han är där under, han kommer på trappan. Okej. Okay. Tror jag i alla fall. Nej, inte. Men vänta på honom eller. Okej, fick en. Wow, okej då, bra bra. Okej. Wow! Ah, så kommer massa bakom oss. Eller för bakom mig. För bakom mig. Bra, jag tar den. Akta bakom oss. Åh, nej, jag är död. Jag fick 2 stycken kill confirm. Oh. Kill denied. Kom här. Akta. Ah. Vi borde springa tillbaka till det här huset igen. Ja. Kommer. Jag är uppe i huset nu. Fick Kilmore. Okej, jag kommer för trappan bakom dig. Vänta. Det är ingen här nu. Vi är här hela huset för oss själva. Han de kommer nu. Åh! Alltså hur får han mig sådär? Nej, bullshit. Mhm. Är du död? Nej. Jag är vid huset nu. Ah, så för lågt ammo. Okej, det är en till bakom så här. Alltså, hur får han mig så snabbt när han är... Han är den där Skyline TNT-gruppen, de stör mig väldigt mycket. Oh wow, vi leder med 10 poäng nu. Jag vet, jag har tagit några stycken nu. Kom till huset. Ja, jag är på väg. Jag sitter och campar här. Fick en... Oh! Ah, då. Ah! Fick en till. 15 poäng leder med nu. Okej, jag kommer upp här nu då. Okej. Jäklar, jag trodde det var... Då säljer jag i det där lilla rummet. Såg en, jag dödade den. Akta dig. Jag får en flashad, jag stannar med den. Men det var det jag också var. Fick han. Bra, jag kommer så snabbt igen. Ah, det kom 2 upp där och så siktade jag på en av dem. Det kom 2 upp där och så siktade jag på en av dem. Sen dog jag. Ah. Vi leder fortfarande. Ah, så springa ut och... Åh, vad dum jag är. Nej. Alltså. Jag går upp i huset igen. Jag ska försöka ta ut dem som är inne. Mamma. Det gör jag. Ah! Crap. Oh, jag sparade precis här utanför. Okej, awesome. Åh, granat! Ah! Dog du? Ja, jag var dum. Ah. Ja, nu. Nu kan man kan kasta frag med scrollen också. Japp. Yep. Jag har tryckt på G hela tiden. Step up, vi vinner. Ja. Wow! Kom igen, dö. Tack. Wow. Okej, det är en vid ingången där. Jag fick han. Kom inte ta upp hans grej dock. Du kommer få... Du fick deathmatch, eller deathcam. Okay. Nej, det fick du inte. Det var Cody. Men jag kanske fick den då för att det är konstigt. Ja, jag fick det. Ja, det fick du. Har du ett hjärta? Ja. Vad gör du? Sköt på oss extra skott. Ja. Och nu fick jag extended clip. Det var det jag ville ha. Så här behöver ingen. Och så går jag till fel vapen. Viktor, så går jag inte den. Okej. Okay. Så där. Ingenting nytt där. Vilken bana. Kör overflow. Okej. Okay. Awesome. Det är en kille som heter Nuts. Vad fan? Du får det tre nu. Oh ja. Yeah. Vadå, låst upp på lista? Har du det? Ja, på lista. Ska du ha den nu? Ska du använda den nu? Nej. Jag tar den i shotgun. Jag ska testa den. Kanske kan använda Vector igen. Får se. Jag tycker inte om Vector så supermycket. Än. Overflow. Är det typ Tokyo eller? Som är nerbombad. Jag har ingen aning. Skusen är på bilden. Ja, det är hardpoint nu då. Hardpoint. Vi ser var den spanar här i början. Jag är nära dig. Ja, såklart. Okej. Där är mitten. Tror jag. Japp, det är i mitten. Där uppe. Hardpoint. Ah, wow. Okej, jag ska inte använda shotgun. Verkligen inte. What? Wow, det där var sämst. Kommer. Ja. Åh, den... Nej, det var vår kompis. Tog han. Tog han. Bra. Jag kom upp igen. Aha, det är inte här längre. Nej. Jag hälsar om missel. Vi leder, va? Nej. Långt ifrån. Av någon konstig anledning. Och jag har så en perk så att jag kan... Jag är inne. Kom. Ja? Ah, shit. Jag har en perk så att jag kan se typ om de har lagt ut såna här minor. Aha. Engineer eller något. Utan. Nej. Kom här. Jag riggar här. Det kommer... Oh my god! Nej. Ah. Skåne med hälsomissel. Ja, den jävla... Åh, jävlar! Du har en bomb som lade precis framför mig. Varför dog jag inte? Fan, man kan inte teamkilla. Nej, men jag kan inte veta att... Han har lagt... dog du? Nej, jag är 44 nu. Okej. Ah... Jag vill ge dig. Han är där borta nu. Vi måste ta den. Åh, vi ledde nästan, vi ledde! Wow. Ja, vi ledde. Jag tror vi hade typ 6 där. What? Jag tror vi hade 6. Triple, triple, triple. Ah. Alltså varför måste de kasta sådana där? Vad för någonting? Tusen att man blir helt stum. Stun, flash eller shock charge. Ja, stun, flash. Wow. Åk tillbaka, nej. Åh, det är här nere, men nå. Inte du längre? Jo. Aha. Då kommer jag. I'm right here, bitches. Come and take me. Alla springer för fan in det här med huvudbyggnaden. Och jag kommer in genom fönstret, jag dog. Wow, vad det här? Jag såg det vid fönstret och bara... Wow. Jag har det fortfarande. Åh, jag har det fortfarande. Åh. Jag kommer upp utan att dö. Jag dog. Jag var precis utanför fönstret igen och så dog jag. Jag har det fortfarande. Åh. Awesome. Okej, jag försöker komma upp genom fönstret igen. Ah, kom igen, låt mig komma upp nu. Oh. Okej, det är bitigt nu, Vad är det nu då? Den där uppe, den första igen. Ja. Oh. Okej, jag har den. Ah, bakifrån. Ja, det var inte ens du. Kommer. Ah. Och så står han den andra AFK. Nej, inte längre. Okej, jag är nu. Okej, nu har jag den. Nej, förresten. Jag har den. Bra, bra, bra. Nej, den gjorde den. Jag kommer. Bra, kommer. Det är jag. Wow. Ah, jag dog. Akta dig, det kommer 2. Såg dem. Awesome. Åh. Så är det nytt. Bytte den, ja. Vi tar den. Ja, det var min vän. Men jävla mina. och så kommer de och säger bara Tobba. Vad är det där? Det är nog japanska. Eller någonting. Ah. Det står 92-61. Okej, bra. Det kommer en. Nej, då. Tog han. Shit, kolla hur mycket. Jag vet. Jag är här inne fortfarande. Bra. Ah, då. Hur mycket poäng vi har nu. Wow. Awesome. Okej, nu leder de nästan. Säger jag. Nu tar de poäng. Ah, kom igen. Åh, det är ny där i huset. Vi har den. Bra. We got this in the bag. In the bag? Ja, men sen säger det andra laget om but we got the bag. Ja, men vadå bag? Tar man upp någonting? Nej, men alltså det var någonting. Oh. Jag tog upp ett typ shotgun. Eller vad heter det? Machine gun. Okej, jag är inne också nu. Wow, jag dog av en frag. Jag kommer. Okej, vi är båda här inne nu. Jag och den andra. Åh, nej. Åh, han har sprungit och knivar en noben. Ja. Jag tror den kommer byta snart in i det där huset igen. Där du var hela tiden. Så kom gå in dit. Ja, vi är inne nu. Okej, okay, kom här. Var det där? Alla är där uppe fortfarande. Så du? Alla är där uppe fortfarande, eller där inne. Typ. Jag vet, de är lite tröga verkar som. Titta hur mycket poäng vi har. Jag kommer försöka hålla ingången och se till om jag dör. Okej. Okay. Jag försöker överleva. Bra taktik. Nej. Ja, det är du. Nej, det är inte jag. Jag är en kompis. Ah! Akta dig! Ja, det är lugnt. Man borde ju som döden. Åh nej, jag tog min Hellstorm missile. Crap. Okej, det är den nya nu. Ja, jag dog. Ah, wow. Ja, jag fick han. Jag går till level. Awesome. Aj. Mm. Okej, kom nu. Ah! Wow, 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 wow. Ah! Oh. Nu kan jag ta andra ingången då. Det är så många ingångar. Ja, de kommer från stegen, tror jag. Eller vet inte. Okej, jag springer dit. Det lät som att han sa typ Grandpa, keep holding the fight. We are winning. Jag har två Hellstorm missiles nu. Jag vet inte ens om det går. Okej, jag kommer använda dem. Är du ny? Oh. Nej, den försvinner när man får en ny. Det ser vi. Okej, vi vinner nu. Jag har Death Machine. Åh, jag drog om en gång. Fast jag kan spana med den igen. Lyssna nu. Hör du där? Kom, hjälp. Ja, det är slut nu. Okej, good game. Hoppas jag fick sån här killcam. Jag fick det. Awesome. Åh, vilket aim. LOL. Va? Alltså när man själv dödar dem så då märker man typ inte att man skjuter jättemycket mer skott än vad man verkligen behöver. Ja. Nu har jag en ny Vector Kid. Det ska jag ta. Och en lång barrel. Och kör Express.